Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Backes, äntligen är du tillbaka med övriga laget och redo för spel igen. Hur är känslan först och främst? Nej, men otroligt roligt. Det är någonting man har gått och längtat efter, så det ska bli kul. Hur har den här tiden varit? Ja, den har varit lite frustrerande och väldigt lång framförallt. Sen har jag kunnat träna på bra, haft många tråkiga cykeltimmar. Men förhoppningsvis så ska det kunna betala sig nu att man kan komma in i spelet lite snabbare. Så ja, det har varit jobbigt, men det kan vara värt i slutändan. Du har ändå varit med laget sedan i maj sen vi drog igång och hela laget har varit på plats. Hur är känslan och atmosfären i gruppen tycker du? Nej, jag tycker det är en riktigt bra grupp. De har varit här, de flesta, och tränat hela sommaren. Väldigt sammansvetsade och har någonting bra på gång. Som vi verkligen kan ta med oss in i när serien börjar nu och bygga vidare på. Så det är bra grupp. Linköping ikväll, sista matchen för försäsongen. Vad vill du se från Örebro Hockey ikväll? Nej, men att vi kommer ut och tar tag i spelet från start. Det här är ju vår hemmaplan, det är här vi ska vara starka hela säsongen. Så att det gäller att komma ut och visa det från första bytet idag att det är här vi bestämmer. Härligt, Backes. Kul att ha dig tillbaka och stort lycka till ikväll. Tack så jättemycket.